Hej och välkomna. Det är torsdag, vilket betyder att det är nästan fem dagar efter showcasten. Och jag har fortfarande inte landat. Men det är inte det vi ska prata om. Det är en röd dag idag, så att folk är lediga. Flipp ligger där inne och sover fortfarande, även fast klockan är 12. För att vi var ute igår. Solen skiner som bara den. Det är blå himmel och väldigt varmt. Jag startade den här morgonen med att åka hem till mig för att öppna upp för Pandy. Pandy är de som faktiskt städar hos mig varje vecka. För Pandy har massa. Det är städ och det är flytt och det är allting. Och idag så är de hemma hos mig för att packa ner hela min lägenhet. För att på söndag så flyttar jag till min lägenhet som ligger cirka 50 meter härifrån. Så att jag tänkte helt enkelt att ni ska följa med idag. För att jag ska gå till lägenheten sen och se uppdatering där. Jag kan säga att de har jobbat på som... Wow, alltså... Allting jag kommer nämna, vad som gäller företag, har jag betalat för, bara så att ni vet det. Men alltså Carlsons golv. Carlsons golv är fan typ det bästa jag varit med om. Alltså de har jobbat så snabbt och så proffsigt och alltid haft en god ton upp. Alltså liksom en glad energi, positiva och bara varit så himla grymma. Alltså Sebastian på Carlsons golv. Han har faktiskt en egen YouTube-kanal. Jag kan skriva den här som ni kan gå in och se, där han liksom uppdaterat varje vecka om renoveringen i min lägenhet faktiskt. Men jag ska inte prata för länge. Vi ska gå och äta lunch nu med några tjejkompisar. Men innan det ska jag sätta på mig ett litet ansikte. Herregud vad det blåser. Men nu är jag på väg till Nyko. Det blev det här. Skönt. Avslappnat. Lite mycket smink. Men så får det vara. Här är damerna. En till dam. Ladies. En till lady. Damerna. En liten kycklingssallad, en liten klubbe. Mm. Och en liten räk. Trevligt. Så kallt. Oh. Okej, okay, puss då. Puss. Gud vad alla snygga outfits. Ja. Nu är jag hemma hos Filipp igen. Fick ett stort paket med... kläder och pressbud som allt det jag åker hem till och visa hela tiden. Så att hon ger mig det alltid för att så här, jag glömmer att hämta ut det annars. Typ som jag glömde till och med nu att ge henne alla dessa avier med bud. Men jag får göra det för hon har semester nu i en vecka. Hur ska jag klara mig utan henne? I don't know. Jag vet inte. Men det löser sig. Alltså herregud, jag måste lära mig att leva utan Lovisa ibland. Men jag ska nämligen spela in 3 samarbeten nu. Ni kommer att sätta det här. Ni kommer att sätta min Insta story. Ni kommer att sätta det här i en YouTube-video för det är lite naked kläder. Och så vidare. Men nu håller jag på att kissa på mig så jag ska gå och kissa det jag tänkt. Och sen ska jag bara hänga här i Filips lägenhet har jag tänkt. För att jag har inga möten. Jag har inget... arbete mer än att filma samarbeten. Men jag har liksom ingen tv. Jag har ingen fotografering. Jag är i princip ledig. Så att först kissa och kolla YouTube. Åh gud, jag somnar. Där, alltså Filip har den skönaste soffan med skönaste täcket. Men nu ska jag åka hem till min lägenhet. Alltså den jag, inte den nya. Och låsa efter Pandy som har varit där och packat ihop. Ni vet. Men alltså mina byxor, min dragkedja bara sprack. De är helt nya, jag får med dem i 3 timmar. Jävla besvikelse. Men det här samarbetet med Naked, det är för vänta. Jag tänker att jag spelar in det imorgon istället. Jag är för trött idag, alltså jag är helt så. Nu far vi hemåt. Lovisa kommer och hämtar mig. Hon är gullig. Jag tror ni hör hur trött jag är. Men alltså Sara. Jag får fan gå och lämna tillbaka de här. Det här blir en bra vlogg. Herregud. Energi, Bianca. Energi. Det vet vi att det behöver vi. Okej. Okay.
mig, jag bryr inte av mig. Jag skulle precis säga, vill du inte bli av med mig? Så nu ska vi alltså hem och, alltså, hem och låsa. Åh jävlar. Shit. Åh herregud. Nej men gud. Oj, nu blev allt jätteverkligt. Oh my god, min lägenhet. Wow. Åh jävlar. Vart tog alla mattor vägen? Oj shit, vad sjukt alltså. Jag har ju tänkt att sova här en sista natt för att det är ändå trots allt min första lägenhet och jag vill inte bara att det skulle vara en random natt som är liksom sista natten. Så på söndag, då sover jag här. Men nu är liksom, allt är utdraget. Jävla vad sjukt alltså. Herregud, kolla. Mitt lilla gosedjur som jag haft sedan den dagen jag föddes. Så betyder det att de har gjort här också. Åh oh, jävlar, okej. Okay. Har de skrivit... kläder, sovrum. Och där är min tv. Men gud. Det här känns jättesjukt. Det är ändå liksom min första lägenhet. Ska vi kolla i badrummet. Oj, oj, oj. Så är det tomt här nu alltså. Oh my god. Oh, herregud. Det här betyder att de har sett mina sexleksaker. Jag tänkte inte på den. Det här var ändå jag bad om att inte ta bort. Och smyckena då. Åh herregud vad sjukt. Okej. Ja hörni. Det var det. Jag måste ju egentligen hit igen ikväll faktiskt. Det är så mycket kläder som jag vill. Här kan ju inte jag bo vad jag tänkt. Det är så mycket kläder som jag vill sälja till Sellpy. Jag har beställt 50 påsar. Den här gången. Hela min källare. Så egentligen borde jag komma hit ikväll och rensa. Och lägga in någonting och skicka det till Sellpy. För jag orkar inte ta med det till min nästa lägenhet. Och göra det där. Ni kan gå in på min Sellpy. Det där blev reklam. Hur känns det att du ska ta ledigt i en vecka? Kommer inte ta ledigt i en vecka. Inte? Nej. Jag kommer att jobba lite här idag. Det ska bli skönt. Ja, du ska till Palma. Mm. Ska du äta på min pappas restaurang? Ja, borde skriva till oss och fråga om jag kan få ett bord. Ja. Då har vi typ fullbokat det nu va? Fram till september. Va? Åsa fixar säkert. Ja, alltså vi får ju alltid bord efter 10. Mm. Då finns det alltid ett ingrosso bord som det kallas. Men vad skulle du göra där då? Bara vila. Hur känner du efter showcasten? Tomhet. Eller hur? Alltså jag, Lovisa, Lukas och Alice kände exakt samma kväll. När vi stod på Berns. Men jag fattar inte det för du såg jag fejkar, känning. Nej jag fejkar allting. Det för jag kände bara alla här är på vår efterfest. Vår jag kan inte vara liksom otrevlig och trött. Jag stod och kollade på er och bara ni har så kul. Nej jag ville bara hem. Men sen försökte jag liksom att såhär. Men för ofta tar du semester ifrån mig? Inte så ofta. Alltså, aldrig. Men det, det var ju ett tag du åkte iväg lite ofta. Men du åkte ju hem. Ja, men det, alltså, ja. Jag menar inte att som en kritik. Jag bara... Men jag har ju inte varit iväg på så här semester. Nej. Alltså, det har jag inte. Nej, det har inte. Hur känns det att du aldrig kommer vara i min första lägenhet igen? Jag är typ damm. Känns det. Jag typ börjar inte känna så. Nej men jag har ju kvar sängen för att jag bara, jag vill sova en, alltså här, en sista natt och att det inte bara ska bli en spontan sista natt. Och den blir det ändå på lördag. Ja exakt. Jag har så dålig energi i den här vloggen, jag tror att du förstår. Nej jag är fortfarande, alltså sen i söndag så jag har mått. Jag har inte känt lycka, inte känt sorg. Jag har inte känt, alltså jag har varit, jag har aldrig känt så. Inte heller. Nej. Alltså jag har aldrig känt så här. Alltså, ingenting kan få mig att skratta på riktigt. Samma här. Ingenting. Nej men alltså samma här.
är så sjukt. Men det måste gå över snart. Ja, men alltså hur en livepodd kan gå till att bli vad det var och till att lämna oss så här. Det har gått en vecka snart. Men är det här normalt? Jag vet inte. Ja, vi borde gå till grupppsykolog alla fyra och prata ut. Alltså typ. Förstår du den dagen du väljer att sluta jobba med mig? Alltså då kommer jag ju sitta sen ett halvår och bara tomhet. Hur mår du? Tomhet. Tom. Lovisa lämnat mig. När lämnar du mig då? Jag ska tänka på den här semestern, tänker jag. Oj. Så återkommer jag. Jag skojar. Nej, men vi ska ju komma på något nytt ju. Exakt. Har du sagt nu ett tag? Ja. Men det är ju, det är du som bestämmer vad det ska bli. Så då vill jag ta över din roll. Ja. Mm. Yes. Nej, men då, jag tror att vi ska åka och vi åker till min nya lägenhet. Eller jag åker dit. Tack för kursen. Okej, så här ser det ut nu. Golvet är lagt. Fiskebensparkett heter det. Och det kommer ish bli så här ljus. Det här ska ju slipas och oljas och allt vad det nu heter. Mm. Duktig kameraman. Och här är ju då, nu har jag ju sett väggen i riven. Kolla färgen. Kolla stuckaturen. Kolla fucking bokhyllan. Jag säger då det alltså. Om du vänder dig om. Här ska då köket bli. Du får vara med i min YouTube-kanal. Okej. Okay. Där är Sebastian från Karlssons golv. Tjena, tjena. Min gud. Min gud. Så här ska bli ett kök. Obviously. Men det får ni inte se än. Och här ser ni hur fint det är med. Heter det här köket du? Nej, Lister. Ja, det är Lister. Från Dekor. Från Dekor, ja. Och här är då den färgen som ska vara. Fett, så kan du komma hit. Kom, du får prata också. Bakom kameran. Nej, men den är här. Den är paj. De vet om det. Mina lättittare. Den är paj alldeles nyss. Titta, en fin spegel som kommer där. Och här i bokhyllan ska det bli ljus. Va? Lysning i varje pelare. Pilastrar kommer. Lysning i varje pelare. Det skulle vara glas i varje också, men det tar så här ni till. För att det ska komma en stor tv här. Och då kommer vi på att om man ska sitta och titta på tvn. Och det ska vara tv och massa glas som reflekterar lägenheten. Det blir kaos. Just det. Var du som kom på det eller vad? Nej. Nej. Nej, det var du. Du ville bara säga någonting. Jag ville bara säga. Ja, och så här. Sådär lite, det var fint. Två sådana här racker också. Tre morsan! En i sovrummet. Mm. Okej. Okay. Just nu ska badrummet göras om för att det blev lite, ja, men ni ser här. Det mörka mötesen. Ni har ju sett golvet, ljust karriärgolv. Den här handfaten måste bli mindre för att det blev för stort. Filip kommer inte kunna sitta och. Då kan inte jag sitta och bajsa. Skita. Men just nu ser det ut så här. Ser man? Ja, lys mot, exakt. Ja, och här? Hyllor. Ja. Du. Och så kommer vi in i sovrummet. Då har vi samma parkett som nu heter golv. Obehandlat också. Här ska jag upp i badrummet. Från Ikea. Och titta vad fint. Alltså den här färgen är magisk. Samma här har vi stuckatur. Och så ska de här speglarna komma upp vid sidan av sänggaveln. Och det här ska också stuckat en lister runt speglarna. Och sen har vi min sminkbokhylla som Sebastian har snickrat ihop, kan man säga. Och ritat heter det, va? Ja, designat. Ritat, ja. Så att Sebastian har ritat bokhyllan i vardagsrummet. Det ska även upp en bokhylla i hallen för som en klädkammare. Och jag har ritat den här sminkbokhyllan. Han har ritat min garderob, platsbyggd garderob som kommer här. Hela den här väggen. Yes, och han ska rita hela vattenklosseten som blir här. Ska vi filma det? Ja, men jag ska. Titta. Hur fint. Yes, alltså. Här inne ska det då bli. Här var en gammal inbyggd garderob innan, eller? Den tog vi bort. Så här ska det bli liksom spegelgarderob med förvaring. Hylla här.
Och sen ska det gå om förhoppningsvis hyllor här som går längs det här runda. Fett snyggt. Man ser inte den runda videon kanske. Ja, men den är rund för skor och väskor. Exakt. Och sen så här ska det också bli spegelgarderob med liksom häng och hyllor. Eller så här, lådor. Och här blir det också hyllor. För skor och väskor och tjocktröjor och ni vet lite så här butikkänsla. Så att jag får klädförvaring här och hela här. Och det ska väl räcka. Eller? Det är så långt jag kom. Nej. Kommer bli snyggaste lägenheten i stan, baby. Tror du? Ja, 100%. Det är bara badrummet som är ett litet kropps. Men det ska komma mindre handfat. Både på djupet och bredden så ska det lösa sig. Mm. Nu är vi hemma igen. Vad tyckte ni? Tyckte ni att den var fin? Jag tror att det kommer bli så bra. Men det är verkligen sant som folk säger. Förvänta dig att det kommer komma problem på vägen. Förvänta dig att det kommer ta längre tid. Även fast Sebastian ifrån Karlssons golv har gjort det här så snabbt. Typ 3 veckor. Och förvänta dig att det kommer bli dyrare än planerat. Och ja, så är det. Just nu sitter jag och arbetar med Kaja-lansering som sker imorgon för våra mascaror. Och jag sitter och spelar in ett samarbete samtidigt som jag har problem med en video som inte kommer upp på min YouTube-kanal för Kaja. Det tar aldrig slut på den här telefonen. Jag ska fortsätta med det här och bli klar och sen ska jag försöka städa undan här och komma på vad fan ska äta till middag. Jag har duschat. Filip står och lagar mat. Det blir tonfiskpasta. Jag står och äter. Kanske det bästa vi har. Alltså en kall marabouchoklad. Det är livet. Alltså min pojkvän, han är så bra på att laga mat så det är helt sjukt. Extremt bra. Alltså så här, ni kommer typ aldrig äta bättre pasta någonsin. Jag säger. Vadå? Det är om du vill gå och köpa en Fanta till mig. Pressbjörnen är nere för. Snälla. Filip är lite så går och köpa Fanta till honom för han är bakfull. Det är det enda han vill ha. Jag kommer fördora från 7-11. Nu skojar jag med mig. Nej. Då kan man beställa lite mer. Annan dricka också. Ska du bli typ Ja, det är typ det bästa jag vet med att jag nu ska flytta in till Östermalm. Alla dessa restauranger som nu kommer finnas på Fedora. Vill du ha någon choklad? Glassor är hur jag gott som helst. De har vinerbröd. De har white chocolate chip cookie. Fanta apelsin. Frågan är om du kan köpa chips med dipp typ. Det kan jag. Det tycker jag är nice. Då vill jag gärna ha den där. Vad heter den? Inte Rhode Island. Nej, vad heter den? Min. Holiday. Nej. Nej, jag gillar inte Holiday. Tortilla. Beställ det. Mm. Fanta till mig. Kanske 2. Vad vill du ha för glass då? Ben & Jerry Chocolate Fudge. Nej, birthday då cake. Då vill jag bara ha 88. Love is... Du har inte det. Jag har inte det. Det är bara Ben & Jerry. Ja, nej, skit i det. Jag vet inte om det. Du gillar alltså inte Ben & Jerry? Jo, men jag kommer på honom om det är. Vill du ha naturchips? Med havssalt? Ja, kör. Bara fina knivar jag fick av mamma. Jävlar. Eller? Grattis. Tack. Du tjänar 25%. Wow. Beställt. Vad tycker du om att jag ska flytta så nära dig, granne? Asoft. Jag kommer ju behöva bo hos Filip i... några veckor. För att min lägenhet kommer inte hinna bli liksom helt klar. Eftersom att badrummet måste göras om lite så kommer inte det bli helt klart tills på måndag. Köket kommer inte vara klart tills i början av juli. Så att jag kommer behöva bo här i alla fall någon månad. Och utan grejer. Jag vet liksom inte hur jag ska klara mig för alla mina kläder är nerpackade nu. Och jag vet liksom inte alls hur... Jag såg att jag hade gjort det hemma i min garderob i alla fall. Ja. Jag har fått en låda. Eller jag har tagit den till mig själv. Men nu ska jag kolla YouTube. För det har jag längtat efter hela dagen.
För när jag sa förut att jag skulle kolla YouTube och somnade det så fan. Det här täcket by the way, vad är det för täcket för alla som kommer undra? För jag har sagt att det är det skönaste täcket någonsin. Det är ett Ikea-täcke. Men vad är det, dun eller bomull eller? Vad är soffan ifrån? Porslivving. Porslivving, alltså. Märket heter... Så jävla skön soffa. Gud vad jag glänser, herregud. Jesus Christ. Jag vet fan, det står för Minova på den, men jag tror att det är... Ja, men det är i alla fall ett... Pekingo eller... Ikea-täcke som är jävligt bra. Nu ska jag sluta prata. Nu kommer ni här i vloggen bli ganska förvirrade för att... Pastan och maten är klar. Alltså, fy fan vad gott. Tonfiskpasta. Men Philips spis la av. Det var inte sådär jätteglada miner här ett tag. Det är faktiskt helt sjukt för att spisen och jag har precis stackt i pastan. För vattnet har precis börjat kokas upp. Och den ligger där under koktiden ish. Och kokar utan att jag... Och blev... Helt perfekt. Men okej, okay, det är klart att den blev färdigkokt för ja, men, att det var, men att den blev så bra. Under tiden, Filip trodde att okej, okay, jag kommer inte kunna äta. Och jag var så här, men jag tar såsen med salladen. Så beställde jag Max till honom. Så att nu har vi här, jag ska visa. Nu har vi här alltså lite snacks ifrån 7-Eleven. Som jag köpte från Ferrero. Chips. Dip. Jag gillar ju inte Holiday, jag gillar ju tortilla. Lite cookies. Lite sånt till Filip. Jag älskar Fisherman Friends. Lite Marabou. Lite Fanta. Och sen så har jag beställt väldigt mycket mat till Filip på Max. Yeah. Du ska alltså få hamburgare, chicken nuggets, chili cheese, pommes frites. So basically have one of the biggest girlfriends in the world. Nu blir det middag och som vanligt så äter vi cirka... Runt 10 snåret. Vi måste bli bättre på det. Men jag tror att både jag och Filip slutar typ så här, jobba vid 8. Och sen träffar man upp någon eller gör någonting och chillar lite till 9. Och sen bara just det. Undrar ni vad Filip jobbar med? Vad jobbar Filip? Oj, varför vill du det? Nej, jag skojar. Filip jobbar på Meltwater. Meltwater. Du säljer ju liksom in min bransch typ. Du analyserar min bransch i alla fall. Du kan allting om alla influencers. Exakt. Mer än vad de själva vet. Så vill influencerna veta lite om dem själva också? Kontakta mig och fråga. Verkligen. Filip, där han jobbar. Nej men de analyserar liksom företagen. Allt vad som har med PR som skrivs om dem. Och hur företagen jobbar och kan jobba och allting. Och speciellt när det kommer till influencer marketing. Så kan inte bara Filips... Är den här datatekniken på Meltwater läsa ut allting om min statistik utan också om er, alltså vilka ni är och målgruppsanalys. Målgruppsanalys så att han kan ta reda på så här, vilka hashtags som ni använder mest. Lyssnar, jag lyssnar och typ hur gamla ni är, vart ni kommer ifrån, vad ni gillar att se och så vidare. Väldigt roligt. Vilket content ska Bianca i fortsättningen fortsätta att posta för er för att ni ska fortsätta att interagera? Och det var fashion. Du är fashion. Men jag lägger inte upp så mycket fashion. Jag lägger mer upp lifestyle och matbilder typ. Fashion och lifestyle går väldigt hand i hand. Kan inte ni kommentera nedan vad ni gillar att se mest på min Instagram? Är det fashion? Är det matbilder? Är det mer så här bara helt spontana lifestylebilder? Jag tänker aldrig någonsin på er grupp, men det vore kul att veta.